Okej vänner, det här är Tris i öppna landskap vid havet. Ta bort mina skor och vandra på klipporna. Oj, vet ni, här är fantastiskt. Jag undviker ren upptrampade stigar. Jag går hellre på nya stigar. Det kanske hör till min natur att jag trivs så i ödemarken. Här har varit jag bränt propparna. Nej, men här i Feboda är ett fantastiskt ställe, vänner. Det är otroligt och det är också väldigt, väldigt ordnat för turister. Här borta, långt bort, ser ni det här Lillsand. Här är massa folk på stränderna. Och här har vi gjort en väldigt, väldigt fin spång här. Alltså en gångstig för pensionärer, för dem med rullstolar, med barnvagnar och äldre människor. Hela vägen här runt i skogen finns det långa stigar med det här. Och torn här, man kan se långa vägar från tornet här. Och bakom kröken här, en tillstrand, där är vår strand liksom, och där har vi vårt paradis. Här alltså Feboda. Öppet hav. Där borta finns Sverige någonstans. Ja, det är fantastiskt. Och jag går här, som jag sa, jag tar bort mina skor och krocks. Och går gärna barfota. Det är som det livet är. Hoppa på de klipporna. Oj, så här. Hoppa på här nu många år. Sen jag var liten har jag vandrat på de klipporna. Tänk i århundraden, årtusenden, så är det klippor och som byar här. Tack Jesus för Feboda. Tack Herre för de här klipporna. För ouppdrampade stigar. Herre, visa mig din väg. Visa mig Herre din väg. Jag vill vandra i din sanning. Bevara mitt hjärta vid detta enda att jag fruktar ditt namn. Jag träffade en man här för en stund sedan. Han hoppade i tornet och ropade, hej sträng. Och jag stannade och tittade upp och han ville prata en stund och filosofera lite. Jag sa, jag ber för det varje dag, sa jag. Det uppskattar jag. Och så han filosoferar och han har sina tankar. Och jag vet att han är fast i villolära. Som jag sa i föregående klipp. Klosser 2:8. Det ställde jag gav till honom för många år sedan. Läs det här, sa jag. Läs det här bibelstället. Se till att ingen rövar bort er med sin tomma och bedrägliga filosofi. Byggt på mänskliga stadgar och traditioner, inte på Kristus. Så han filosoferade, hade sig och sa i sig kloka saker, men när människor vill vara kloka i sig själv och ha sin egen filosofi som inte bygger på Kristus, är det otroligt. Alltså Jesus, som är allt, all fullhet finns i Kristus Jesus. All vishet, all kunskap finns i Jesus Kristus. I Jesus Kristus. Endast i namnet Jesus finns det frälsning. Endast i namnet Jesus finns det frälsning. Och folk söker all annanstans. Folk söker i yoga, i new age, i okkultism, i religioner, i alla möjliga sorters fack eller fåror. Skvapar omkring här som vattnet, kryper ingenstans. Jesus sa, kom och gå med mig. Om du ber, visa mig här din väg. Jag vandrar i din sanning. Bevara mitt hjärta vid detta enda att jag fruktar ditt namn. Om du ber den bönen, så ska Gud leda dig steg för steg, står det skrivet. Jag ska leda den när du går och ber den fram steg för steg. På nya vägar. Ut på öppet hav. Var inte rädd för det okända. Var inte rädd för att tänka utanför boxen. Gå utanför din bekvämlighetszon. Ta dig skorna.
Gå! Ta de skorna och gå. Det må vara blött ibland och måste kanske gå genom det här lite jobbiga passagen och bli blöt om fötterna. So what? So what? Om Gud säger gå så går du. Och säger han, kom med mig på vattnet. Och jag säger, Herre, om det är du så säg till mig att komma till dig på vattnet. Och så går jag ut i det okända. Det är inte alltid så lätt heller. Det är någonting man... Just nu har jag en sån kamp att jag funderar, Herre, vad vill du? Klippor blir stenbumlingar. Det är svårare att ta sig fram. Herre, vad vill du? När det känns jobbigt. Vad vill du, Herre, med all den här jobbigheten och med hoppande avan? Vad vill du, Herre? För mig ut på klippan. Praise on the rock. För mig ut på klippan, Herre. Här vill jag vara. På klippan, Kristus. Amen. Gå med Gud också. Om han så säger, kom till mig på vattnet, så våga och vinn. Var inte rädd för stormarna, var inte rädd för vågorna, var inte rädd för det vattenskval, var inte rädd ens för motstånd du får. Folk som hånar dig när du går med Jesus. Kastar sten på dig, hånar dig, föraktar dig, avvisar dig. Till och med så att ingen är profet i sin egen by eller stad, inte ens i sin egen familj, bland sina släktingar. Och ibland är det värt att ta på sig skorna. Ja, villighetens skor här på mig varje dag. Att ta på mig sanningens bälte, rättfärdighetens pansar, villighetens skor, trons sköld och andens svärd som är Guds ord. För att klara av striden så måste du vara utrustad. Annars går det inte. Strunta inte i Guds kallelse. Strunta inte i hans anvisningar. Strunta inte i hans ord och löften. Lagen om sådd och körd, den är verklig. Ingenting att skoja med. Och du så får du körda. Så är det. Tänk efter en stund nu. Om det kommer en bumling i din väg, det kommer en golja till din väg, det kommer ett berg i din väg, vad gör du? Eller säger, om ni har tro som ett senapskorn, som ni till och med kunna kasta en stor sten, berg i havet, ingenting är omöjligt för er. Så kommer det en golja emot dig, så i Jesu namn du kan kasta hindre i kön och gå vidare. Markus 11. I tro är alltid möjligt. Och tänk efter. Om Jesus, som är Herre, Kung och Messias, om han säger till dig, vad det än är, kom eller gå eller stilla, stanna, gör så här, gå dit, skriv ett brev, ring ett samtal, kasta stenen i havet. Om han säger så, och att det inte är omöjligt för den som tror, så då är det möjligt. Amen. Punkt och slut. Gå med Gud också och ta emot uppmuntran. Strunta i hinder och stora block och stenar och berg som hindrar dig. Goliat som kommer mot David. Strunta i dem. Ha tro som David. Slunga stenen och i Guds kraft, med Guds vishet, ska du träffa fienden i pannan och fienden Goliat faller död ner. För att du gick i tro, du tog tag i slungan i stenen och slunga den, och i Jesu namn är det seger. I Jesu namn. Amen.